Jag ska rösta för första gången i år och jag har precis börjat ta del av politisk information och försöker börja skaffa mig en uppfattning. Jag har kollat på en YouTube-serie där en influencer har intervjuat alla partiledare och det har känts viktigt att få en bred bild av vad alla partier tycker. Och sen har jag lyssnat på en politisk podcast där två unga tjejer har pratat om ämnen som har med politik att göra. Jag har kollat vilka partiledare som har en Instagram till exempel. Och det är inte alla som har det. Det är lite kul att kolla. Jag tycker att folk ska få uttrycka alla åsikter på nätet. Men jag tror också att det kan vara farligt att extrema grupper uttrycker de allra extremaste åsikterna. Jag tror att internet gör det lättare att engagera sig i politik och lättare att hitta folk som tycker likadant och också kolla på folk som tycker olika. Jag litar på den information som kommer från partier eller politiker, men sen tar jag också mycket del av åsikter från influencers eller privatpersoner och då försöker jag skilja på fakta och åsikt. Men jag tycker det är viktigt att ta del av båda.